Och ja, folk. Nej, men idag tänkte jag förlåt för att jag är så jävla förkyld. Men i den här videon så tänkte jag göra en packningsvideo, för jag ska ju till Stockholm imorgon. Klockan 10:30 går vår buss, och så tänker vi åka buss, alltså raka vägen till Stockholm. Ja, vi ska åka buss till raka vägen. Då så tänkte jag, men jag tänker inte åka på bussen, utan jag tror att jag kommer åka två eller en dag. Eller så vloggar jag inte alls, men jag kommer vlogga den eller de dagarna jag kan vlogga, för att alltså jag kan inte gå runt med en dator på stan. Det skulle vara skillnad om nu ska jag till Gröna Lund och så ska jag liksom vara till Linus. Det skulle jag kunna filma om jag hade en GoPro eller så här en vloggkamera. Men nu har jag min dator, så jag kan liksom inte filma med min dator. Så tyvärr, nu lät jag lite suva. Ja, men vi fortsätter. I den här videon så fick jag visa min packning till Stockholm. Och vi ska vara i Stockholm 3 dagar. Och nu har jag en sån här som överdriver med packningen. Jag tar typ så dubbelt så mycket än vad det egentligen behövs. Och allt det här är inte mitt. Men typ, ja, mer än hälften är mitt. Och vi ska vara där borta en halv dag. Och, eller, 3 dagar. Och, förlåt. Jag ska väl säga förlåt. Men ja, jag har tagit med så mycket kläder, eftersom att jag också tänkt släppa lite bilder och så och lägga ut på min Instagram. Och då kanske jag har lite extra fina kläder. Nej, lite extra kläder, så jag har ganska så mycket kläder egentligen. Så man kan ju säga, jag har ju avlivit lite med kläder ändå. Men jag behöver faktiskt lite mer kläder än vad jag egentligen skulle behöva. Jag åkte så här bara för att. Utan att knäppa några bilder. För att ja, jag behöver lite bilder. Eller kläder för att knäppa olika bilder. Så vi kör igång. Ja, vi ser här. Men vi börjar nog i skolan. Jag har inte packat i resväskan än. Men den är bara svart och tråkig. Förlåt för att det kanske, mamma kanske kommer gå här. Jag håller på att packa, jag kan liksom inte motstå. Och i mitt rum så är det jättestökigt, så där kan jag inte filma. Ja, jag tänkte att ta med de här skorna. De här tänkte jag säkert ha på typ restaurang eller någonting. De här klackskorna tänker jag ha på outfitbilder och typ så restaurang. Och kanske lätt om man går på stan eller någonting. Men till exempel som de här kommer jag nog ha typ så här middagar och så. Lite gympaskor och foppatofflor kommer jag köra på stan och vardagliga tillfällen. Men de här såna här skor liksom kommer jag ha till middag och lunch kanske. Frukost kommer jag nog bara ha vanliga tråkiga foppatofflor, men jag känner att det är bättre. Så de här använder jag middag. Jag har köpt nästa skor. Det är ett par vanliga boxar. Och så himla skönt att ha ett par vanliga boxar alltså. De här kommer jag säkert ha typ så här på stan eller när jag går ner och äter frukost och så lätt. Alltså de här kommer jag alltid ha när jag går ner och äter frukost eller lunch eller frukost eller lunch kommer nog använda de här. Middag och är man lite finare så. Men alltså lunch kanske jag använder lite finare skor än de här. Men alltså om jag behöver de här, om jag till exempel på, ja i alla fall på frukost och när jag är inne på hotellet. Ja. Och nästa. De här är så sjukt snygga. De här är väldigt nya också. Så de här köpte jag innan skolavslutningen. Men jag hade dem inte på skolavslutningen, för jag ville liksom inte spruta ner dem. Men look at this. Oh, look at this. Oh my god, this is so... Ja, så här ser de ut. De är lite så här nude. Här är det. Jag vet inte hur man säger det. Nude. I don't know. Men så här ser de helt enkelt ut. Och det är som så här. Här sticker man ut tårna. Och sedan så är det lite band. Och sedan så här över foten. Och sedan så är det bara så här liksom. Skitsnyggt. Ja. Skitsnygga. Och kanske om jag tittar lite närmare på den här av spetsen. Så. Okej. Okay. Och sedan går vi över till mina gympaskor, för att liksom jag behöver gympaskor ifall liksom typ när jag är på Gröna Lund, så tänker jag nog ha mina gympaskor. När jag är på Gröna Lund så tänker jag ha de här, för att när man åker karuseller, jag tänkte ha foppatofflorna först, men om jag åker typ slängkaruseller, då åker foppatofflorna av typ så flyger med ungens huvud eller någonting. Så liksom jag känner att nej. Så jag tänker ha de här i
på Gröna Lund. Så här ser hon ut. Rosa bara, jätterosa och vita och svarta här under. Men jag har köpt på Teamsport. I don't know. Det är i alla fall Adidas. Vi går upp till kläderna och då så till olika saker och random saker. Okej, okay, och så har jag tagit med två stycken borstar ifall jag tappar bort en. Sån är jag liksom. Ifall jag tappar bort en så ser jag med två. Lite äckligt hårda på också. Den lila, den här ser bäst. Men det är liksom från samma märke och så. Jag måste skynda på lite. Och sedan så har jag en sån där blomma som är lite så här ljusrosa som man kan sätta i håret så här. Jag gillar verkligen här, jag tycker att de passar ganska så bra på mig. Och sen så har jag ett iPhone-skal ifall jag vill byta. Det är lite såhär pälsaktigt inuti det. Ja, och sen så har jag en jumpsuit. Och jag vet inte hur man säger jumpsuit. Så här ser ryggen ut. Det är sådär och sen är det så. Och så är det fickor och så är det massa blommor på. Och så känns det här. Och sedan så där fram. Jag skulle nog backa lite grann. Tror jag. Ja, den. Sen så här måste jag tro så jag har ett. Oh, det kanske inte är så himla små på det. Lite trosor. Och sedan så har jag lite strumpor. Ah, det kommer väl upp mer snart. Jag har liksom lagt lite, det var nu bara. Sedan så har vi en sjukt snygga armband. Detta är så himla gulligt och ah, jag älskar verkligen detta. Vad jag vill ha. Sen så har jag bara en vanlig. Topp. Sen så har jag denna. Det är en solbikini. Jag vet inte vad jag kallar det för. Jag brukar alltid sola. Det är lapp kvar. Jag brukar typ sola i den här. Skitsnygg tycker jag. Men jag vet inte om det ens blir av och sola. Vi får se om vi går på stranden. Det vet vi inte riktigt än. Ja, går och badar i havet. Det är en BH. Kanske ni ser. Sen så är det sådär tillbaka. Varför visar jag BH, trosor och allt möjligt för? Så, det här är ljusbra. Sen sitter jag på ett strumpa till. Och sedan så har jag mig för ett jumpsuit och som jag tycker jag har med. I like this. Det här är mitt badat. Det är så här i bakryggen. Man kan välja om man ska ha det fram eller bak. Men ja. Så. I bakryggen. Och så. Går. Så. Det, alltså det är som samma fast det är annat här bak. Och inte samma motiv. Så. Då blir det ut så här kort. Med korta brann. Sen så har jag ett par vanliga mysbyxor. Ifall jag känner för att bara slappa. Lite grann. Den här kort. Så och när jag tar frukost så har jag den här. Och sedan så har jag min den här sjukt snygga magtröjan. Jag älskar verkligen den här. Så här och så sätter man den så här. Liksom sätter man den här så hänger över så där. Och den är skit snygg. Verkligen jättefint monster på den. Monster. Och sedan har man den här så här på axlarna. Skita snygg. Den här tänkte jag nog ha i grönan. Men jag tänkte ha jumpsuit i grönan och tennis. Marcus med tennis och tennis så ska jag ta på mig den här. För att jag känner att den är lite snyggare. Jag vill liksom ha något snyggare. Ingen vet varför. Skönta. Jaha. Och sedan så är det vanlig leopardtub. Klänning. Jo, och så skriver man den där. Den är ungefär typ till fötterna nästan. Det är jättemånga som undrar hur lång jag är. Och jag är typ 1,56 typ. Tror jag. Eller 46 typ.
Men jag sa det med svara frågor. För typ, jag kommer inte ihåg det länge sedan. Okej, det är inte jättemän. Ja, det är ett hjärta. Som man, och sen så här. Och sen en liten kjol sådär. Jag brukar ha som en matryta. Sen ett par byxor. Mycket byxor bara. Och sen så har jag min kippamma. Det är så här små. Som här. Och sedan så är det en rotta på. Jag brukar ha något det här. Jag har Rickes kompis på det här och tar den här. Och han brukar alltid ta den här. Sådär. Jag vet, jag passar inte så bra i kepa. Men jag tycker det är sjukt coolt. Så jag har det. Och snyggt. Okej, och sen så har jag med mig typ en liten tub. Längd till tubklänning. Med den här typ. Om man ska gå på middag eller någonting. Det är som en liten krage här och fin stol i. Och så är det så här som armar här. Lite mjukis. Och sedan så är det som klänning. Så här bara. Skita snygg tycker jag. Gud vad mycket. Länge har jag gått. Okej, nu visar jag härifrån. Och sedan så har jag en sån här fin. Och där är en champagne. Champagne. Och sedan så har jag den här nödiga kofta. Jättefin. Ja, och sedan så har vi en sån här tenniskjol. Jag använder inte till tennis, jag går inte på tennis. Men alltså jag tycker ändå att den är så fin. Så jag har den liksom. Sedan så har jag en vanlig sån där lång typ kappa, eller vad man ska säga. Så jag ser ut på. Så här bara att man har lite öppet så här som en liten kappa typ. Nu är det så varmt att ha den här, det är sjukt varmt ute. Typ så 90 grader tror jag väl. 90-29 grader typ. Och sedan så har jag min, oj, dataladdare mamma så jag kan vlogga. Och sedan så har jag lite en sån här ryggsäck med mig bara. Med, som man kan ha lite saker i. Den här och sedan så har jag, vart är den då? Här har jag lite knivbåter. Och nu tänkte jag visa bara någon. Här har jag så här, två stycken maskiner. Och så har jag den här som luktar mango. Och ananas och sina sån här, eller den här, Kjellav. Oj. Kjellav, Victoria's Secret-rätten. Och sen så har jag typ så här lite smink, borttagning. Och lite så här highlighter. Mascara, läppstift. Ja, mascara. Så jag har mitt contour kit. Och så har jag typ ögonsnittet här från Makeup Store, en bruna och en lila. Och så har jag min här kontorborsten. Och så har jag min makeup-lampa, lite lipgloss. Lite mer lipgloss. Jag kommer ha en lilla hårpåse. Ja, jag har mer svik med mig, men jag tänker inte allt det kommer att göra. Känns det som. Tack för att ni tittade på den här videon. Hoppas ni gillar den. Glöm inte att tumma upp den nu då. Och prenumerera. Så ses vi. Puss och kram.